Nils Lundqvist är tillbaka på garden och hur känns det? Men kul. Det är en häftig arena och det blir ett bra test för oss ikväll, så att det kommer bli en kul match. Vad får du för frågor här av reportrarna som har pratat med dig inför matchen? Men egentligen samma som du ställer. Hur det känns att vara tillbaka och liksom hur förra året var och sådär. Så jag var inte här så jättelänge, utan det blev väl bara en 25 matcher och spenderade ju väl större delen, halva tiden i Hartford nere i farmalaget. Men kul att vara tillbaka och det blir en bra match ikväll. Mika var ute på Värmde lite förut och skickade även en heads up inför matchen ikväll. Han får vi se till att hålla koll på. Han har varit het i år, så att vi får se till att hålla koll på honom. Ser du på vad Fredrik Olofsson har uträttat? Han har kommit upp här och gjort sina 7 första matcher i Dallas. Ja, men han har gjort det väldigt bra. Ända från första matchen har haft mycket lägen och skulle nog kunna ha gjort ytterligare några mål. Han har gjort det grymt bra och riktigt imponerad över hans start här. Så att, han har verkligen bidragit nu när han har kommit upp. Hur tycker du att det har gått för din del? Men jag tycker väl ändå det har varit ganska stabilt. Jag tyckte jag började ganska bra och första 15 matcherna gick väl ganska bra, och så sen hamnade jag i en liten dipp och fick sitta på läktaren i 3 matcher och sen kom tillbaka. Tycker väl ändå det har varit ganska stabilt sen det, men känns som att det finns mer att ge och känns som att det finns saker att utveckla. Och det vore väl konstigt annars, men det känns som att det finns ännu mer att ge, och det känns som att jag är på ett bra ställe och de hjälper mig verkligen bra.